Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video med mig, Lukas Gummesson. Jag vill börja med att säga att ni inte får missa det som händer nu i helgen. Med start imorgon torsdag kommer vi streama GTA San Andreas hela dagen och så kommer vi spela FIFA på eftermiddagen under torsdagen. Och sen på fredag så är det dansbaserad stream och då kommer vi köra i plus 5 timmar, samma under lördagen. Och sen under söndagen så kommer jag och Suno Licious och så kommenterar E-svenskan att köra Kulusevski Cup. När vi kommenterar den. Och det är alltså en turnering som vi kör med Vitamin Well. Och det är den största FIFA-turneringen under hela hösten. Och det ska bli så jävla kul att göra det här med Vitamin Well. Och vinnaren får alltså möta Dejan Kulusevski i FIFA. Och får 6 månaders tillgång till Vitamin Well. Så gå in i länken här nedanför och vara med i den här turneringen. Riktigt, riktigt nice kommer det vara. Och den kommer sändas. Jag kommer streama från kvartsfinaler och framåt på Twitch. Och som ni har sett i titeln så är det alltså då dags för Cantona att göra comeback in i laget. Och det är såklart otroligt skönt att ha honom tillbaka. Och jag har visat lite klipp här från... Jag tyckte det var lite skoj faktiskt när jag satt och redigerade det här. Så att, ja men kika lite på de här klippen från Cantonas första matcher. Vi är snart tillbaka, så är inte helt återställd än från min sjukdom. Men förhoppningsvis så kommer det bli bra i helg. Glöm inte att like och subscribe och allt sånt där. Vad var det som inte funkar med Mbappé? Mbappé var helt magiskt, det handlar inte om det. Det handlar bara om att han är för bra. Det är för enkelt, vi måste ge de andra en chans liksom. Det är stream på fredag. Ja men det är klart det blir dansbandstream på fredag. Kolla på den här grabben liksom, han är så fin. Han är så fin. Vad ska vi spela honom då? Ska vi spela med Rivals? Det måste vi göra, vi måste ändå spela en massa Rivals. Det här kan bli kul boys. Det vill säga en match här. Ja men vi måste ju spela, vad han för nummer för året då? Nej, vi sätter en nummer 10. Vi gör det. 14, de måste vänta. Så, är det är ju otroligt boys. Att man ska få vara vid liv när sånt här händer alltså. Gillar du inte Mbappé? Jo, Mbappé var magisk. Men det är... Det är tråkigt att lira med Mbappé. Alltså han är för bra grabbar, det är ju det. Nej, det var jättekul att lira med Mbappé. Men jag vill lira med lite andra lirare. Det kändes så här som att bara säga, okej, nu har jag Mbappé så gör mål. När man har kungen boys. När man har kungen. Och vi har Emo. Ah, det är, kolla på honom. Nej men, hallå. Vi är så nära dock. Vi var så nära boys, såg ni? Ja, men titta där, titta där. Ah, Kimpembe har på att ramla av stolen där, titta. Folk får bra grejer med kompaxen och för mig är det helt absurt. Jag vet inte hur de gör, men på något sätt så löser de det. Nej, men vi måste ju hitta Cantona i djupet, det är ju det. Ja, det är djupet han är bra, titta här. Där kommer han. Nej, kolla. Nu får han inte göra mål här för att han är så jävla punktmarkerad. Så man får ju passa inte någon annan, det är ju det. Och då undrar ni såhär, Lukas, varför får du 1800 skill rating? För vem fan sitter och orkar grinda det här? Det är, jag förstår inte. Den här grabben, han kan ju sina grejer. Man ska lira med spelet som är roliga. Det där, jag blev helt chockad så här. Jag sa det igår också, jag blev helt chockad. Folk bara, varför har du så tråkiga lag i Squad Builder Showdown? Jag bara, skämtar du med mig? Mitt lag var ju mycket roligare än alla andras lag. Alla andra bara, jag ska ha den här spelaren värd 800k och så ska den här, jag bara, Juan Mata ska in. Det är det som är känsla för fanboys. Men hallå, är det där då? Hur många mål gör Cantona i den här matchen då, tänker ni? Hallå, han är off, domaren. Nej men, ah! Jag tror han gjorde mål här alltså. Hallå allihop. You tell me, jag skillar ju fan aldrig, jag passar boll jäveln. Du vet så här, det är, jag vet att det låter helt sjukt. Passar bollen på ett FIFA. Fronda måndag, så är det Martin. Vi rullar så, Fronda, vilken lirar. Alltså... Man gillar ju från... Fan, det kliar i ögonen! Varför gör du det för? Vet du varför jag tror att det kliar i ögonen? Jag behöver se på det här jävla skiten och han bara håller på med AI-försvar så här. Hallå! Hur är det? Vad fan är det här då? Ivan Lapagne, vem fan är det? Jag köpte en Cantona och så började klia i ögat. Vad hände där liksom? Jag fattar en stekhet. Så kan det ju vara. Nej, men så... Det är som att se Bojan Radulovic spela fotboll för fan. Sluta klia i ögat. Det är helt oförklarligt. Nej, en helt oförklarlig passning. Men fan, så här, hur kan man sätta en sån där? Vet du vad det absolut värsta med den här matchen är hittills? Det står 0-0. Ska, vi måste ju slå den här på Messi tyvärr, för han är ju så jävla punkt. Kolla på honom. Vad fan? Allvarligt! Nu blev vi lite nässen nästan. Om 4 dagar så kommer Rami Boy Plays öppna sina tittares pack för 500:e gången. Och låtsas bli glad när han packar något av sin tittare. Jag tror att det är hans prime moment som ändå har bra agility. Som ni ser. Vad är det för avslut? Lionel Messi, vad hände där? Jävla dåligt att spela, vad hände där liksom? Det är fullkomligt jävla tragiskt. Det måste man ändå säga. Kan någon förklara hur han leder den här matchen med 1-0? Snälla, bara kan... Lugn, ge mig, jag bara förklarar det för mig. Snälla, please. Gör ditt bästa. Nämen! Så rövtajmar vi den med Cantona.
Cantona är skit. Ja, men sluta nu. Du måste ge mig lite tid att komma in i det. Herregud, sitta där i någonstans i Norrtälje och vara salt över Cantona i ett baljerna. Lyssna på lite country och var lite glad istället. Det är ju fan måndag, boys. Det är bara 4 dagar till dansbandsfredag. Hallå! Is that a man you know? Vinna! Kom igen, bror! De här rödtajma! Det är kungen! The return of the king! Alltså, han är tillbaka, boys. Titta vilken lirare. Vi måste göra ett mål till. Det är otroligt grejer, backer. Otroligt. Nej, men nu får vi hoppa till och där, ja, titta grabbar. Alltså vi har Cantona tillbaks. Alltså jag vet inte om man kan vara så mycket lyckligare än vad jag är nu alltså. Där ja. Nej! Jo! Jorro! Nej! Nej men! Vad ligger expected goals på Cantona? 4,5 typ? Hallå! Det är smärtsamt att gå igenom. Nej men vad är det för rätt? Nej fy fan, det var ju en bortkastad match ju. Men hur vill ni inte den här hörni? Jag orkar inte bygga om laget, jag vill spela matcher Alex. Jag fattar inte ens vad som händer boys, det går inte slå en passning på den här skiten. Är det spelet eller? Tänker ni? Ja det är. Är det bara jag som har reagerat på att man ska behöva spela en FGS-turnering i FIFA förresten på en onsdag klockan 11? Det är fan det värsta jag har varit med om. Jag hade ingen aning såhär. Typ att det skulle bli the showdown. Att det skulle handla om att bygga ett dyrt lag. Det är ju det tråkigaste jag har varit med om. Då kan jag också bygga ett jättedyrt lag. Ja, svårt. Det är en röd timer, men den går in. Titta. Jag kan inte... Dubis, det är helt sjukt. Han är inte bara... det är foreign rage skjut. Det är en online för Wii, men sluta. Vad är det för jävla frågor du ställer FIFA playa? Bro, det är toa, men ta det lite PA då. Alltså, ni måste chilla. Kan inte alla spela samtidigt? Let's go, äntligen. Äntligen, boys. 50k-pack alltså. Det här måste vi ha på första gången också. Vi löste det, boys. Geniet på SPCs, Lucas Signe, vilken lirare. Kom igen då, ge mig någonting fint. En jävla pissbord det var det. En Ocampos 83. Ni måste skämta. Jag har varit väldigt kritisk till Bartos tidigare. Tycker att det jag hört på senare tid från honom och ser från laget är betydligt jävla mycket bättre än vad jag någonsin hade kunnat tänka mig faktiskt. Så att jag är nog beredd till och med att ge Bartos chansen för nästa år. Jag trodde inte de skulle behålla honom. Men jag tror att den här novembermån... men snälla. Nu var jag ändå avgörande. Just det. För er som vill spela den här Kulusevski Cup då på söndag. Där jag och Suno kommenterar. Man kan vinna och möta Kulusevski på FIFA. 6 stycken månader utav Vitamin Well. Snark! Kan anmäla er där då i chatten. Jajamensan. Så är det. AIK. Eller FIFA Legend. Nej, jag Messi, vilken lirare. Piss, och Malmö var piss i år också. Men så här, om han dömer straff där till Kalmar så vinner AIK SM-guld. Det är så jävla sjukt, fortfarande. Inte för länge sedan, det köper jag väl inte. Köper jag inte. Men det är möjligt att Malmö hade vunnit med en 6 poäng kanske. We'll shut it down. Okej. Rimligt mål, verkligen. Så jag orkar inte. Den går rätt igenom mina spelare. Rätt igenom verkligen. Tycker vi in bakom. Naja. Vinnan. Kolla Benzema på bort här nu. Den kommer inte kunna gå fram till den Benzema här nu. Kolla han tickar. Jo, jag Benzo. Tack. Jag gör mål på det där alltså. Vi är Ginola inför weekly. Men vad snackar alla om Ginola? Alltså jag är 2 miljoner ifrån Ginola. On holiday. Oh shit. Nej, den går fan fram alltså. Jag orkar inte. Jag tar mig tillbaka. Så det kommer bara en jävla långboll från backlinjen. Hoppa för fan Cantona. Nej, och så går den direkt till målet. Såklart. Kan inte spela fucking ABBA i den här situationen boys. Nej men, vad fan. Så det vi Cantona springer runt allting. Nej. Det är helt sjukt.
Tjena, Challe! Tjena! Ouch! Vad händer? Ja, till slut så fick vi in den här kvitteringen då med Lozano. Det var ju skönt att få in den såklart, men man ville ju vinna matchen. Men Cantona, ja, han är sämre än Mbappé. Det är ingen snack om den saken liksom. Men det är ändå kul att ha Cantona tillbaka. Vi får se, kanske använder honom med 2 veckor. Och så kanske vi köper någon annan gammal hjälte som Samuel Eto'o eller något sånt där. Så det ska bli riktigt kul. Jag försöker kika på den här videon. Glöm inte att ge en like och subscribe på kanalen för mycket mer sånt där framtiden. Ha det bra, allihop. Tja!